ska åka hiss. Första hissfilmen för året 2018, så den ska åka på mycket riktigt mitt favoritställe, Lontologen. Hur ser jag bli det första? Titta här, att man kan gå emellan så här. Titta här. Hur ser jag att det är? Jag har en swag lab. Titta. Titta nu, ser du? Här är faktiskt inte. Ser du att vi har kommit på hur ser nu? Det var länge sedan jag åkte. Då tryckte vi faktiskt den här lilla pinsen som vi fick i februari 2016. Minns den här mamma när vi var sist? 1968. Då ska vi åka naturligt och styra. Här ska vi också byta ut då. För där kan jag inte sitta när jag är här. Då ska vi åka naturligt och styrning. Februari 2016 var det senast. Epic, det var stor isen det där. Som har fixat till stängen nu. De är epic. Nu kommer din favorituttryck där uppe snart va? Mm. Det är en sån här opis. Från 2003, men de vet vad de rasslar och skranglar. Åh, nu. Titta, det är inget fönster så här nu. Oj, här var det mörkt. Här var det mörkt här uppe. Faktiskt är det mörkt nu. Så nu ser det faktiskt epig ut. Här är din favoritutsikt. Här ska jag ha mitt kontor där borta. Wow. Jätteepig. Ja, vänta. Vad är helikopterplattan? För sorgen ska jag ha. Om du ser bortanför det hustaket, det här tegeltaket, så ser du att det är en stor, det är ovanpå parkeringshuset. Jo, det vet jag. Och det gillar inte huset vara där. Så åka ner nu. Stor hiss för den här. Det är faktiskt så mörkt att den lyser. Vi ska ta alla husen. Faktiskt. Så åker vi ner. Med mina favorithissar. Får man göra så här, va? Det var faktiskt ganska mörkt där uppe ändå. Klockan är bara 9 på dagen, på morgonen. Den där vet jag inte vad det där är. Epic. Vad som är en sån spärg. Hiss C1. Man har sett 2003. Tror jag man har sett att. Fast idag är det 3 januari 2017. Och de fanns vi inne ner på det här nu. Glömde jag att formatera SD-kortet. Måste jag radera innan. Så vi tar stor hissen med. Nu är vi nere. Nu ska vi ta den stora med. Fast först måste jag radera. Lite filmer. Okay. Gamla filmer. Så vi får redigera det här där. Titt.